Västra Götalandsregionen har som första organisation gått in i ett EA, en Enterprise Agreement, med Cisco angående deras säkerhetsprodukter. Där är Rickard Sjöstrand, IT-arkitekt. Kan du förklara lite kort, vad är en Enterprise Agreement? Det är ett avtal som jag har tecknat med Cisco och det innefattar samtliga säkerhetsprodukter från Cisco. Allt ifrån skydd av e-post till brandväggar, IPS-er, malware-skydd, vad det än kan vara. Så alla säkerhetsprodukterna som Cisco har tillgängliga, de har vi möjlighet att använda oss av för att skapa bra säkerhetsarkitektur. Mm. Och varför tecknar ni det här avtalet då? Vi var ganska tidiga med att identifiera att IT-säkerheten kommer att vara en stor utmaning. Så både direktörsnivå, chefsnivå men även arkitektsnivå, så var vi väldigt överens om att vi behöver ta ett jättegrepp om IT-säkerhetsområdet för att kunna vara på banan när det verkligen smäller till då. Och det har man ju märkt att det verkligen har gjort. Mm. Ja, precis. Hotbilden har ju ökat ju, och ni har ju väldigt mycket att skydda och sådär. Hur har er säkerhet blivit sedan ni tecknade avtalet? Mm. Framförallt så har det gett oss mycket bättre överblick av de hot som vi faktiskt är utsatta för då. Vi vill ju kunna se de hot som träffar oss på daglig basis. Inte bara att vi skyddar oss, utan vi vill även få rapporter på det då för att veta att sakerna gör sitt jobb. Eller för att vi kanske behöver stärka upp oss på olika delar och så vidare. Och just cybersäkerhetshoten är en stor del. Global Risk-rapporten som de gick igenom i Davos nu, där ligger ju cybersäkerhetshot på tredje plats uppe med naturkatastrofer. Så världen vet ju verkligen att det är ett stort problem. Mm. Men vad ser du för utmaningar inom ert säkerhetsarbete framöver? Mycket av de stora utmaningarna, och det har att göra med mängden enheter som ansluter sig hela tiden till nätet. Det växer ganska snabbt. Vi kanske har i dagsläget 250 000 saker som ansluter till vårt nät. Och det kan vara allt från P-automater till hjärtövervakning till saker som styr ventilationen på sjukhus eller vad som helst. Även PCs och mobiler och så vidare också då. Och det kommer vara mer och mer saker. Sensorer som kollar att läkare spritar händerna innan de ska in på operationer eller vad det än kan vara. Och alla de här ska samsas i samma miljö då. Så dels är det utmaningar med resurser som kanske IP-adresser, bandbredd och så vidare. Men sen kommer då säkerhetsbitarna. Så vi vill ju veta då att ansluter man ett nytt sensorsystem som ska kolla hur varmt eller kallt det är i operationssalar, att det inte kan påverka övervakningen av hjärtat på patienten i samma rum till exempel. Mm. Eller att om vi får in malware på våra PCs till exempel, det kan inte påverka ventilationssystemen eller så vidare och så vidare. Så just segmenteringsbitarna, det grundläggande skyddet är att inte kunna komma mellan olika delar så att säga. Det är ju en jätteutmaning. Under många år så har det varit väldigt statiskt jobb då. Vilket jobbigt i sig då givetvis. Men ju mer saker som kommer och ju snabbare det kommer, desto mer dynamiska måste vi vara det där då. Så att när det kommer nya saker så måste vi snabbt kunna få på dem på nätet för att de ska kunna användas. Men de måste även komma på ett säkert sätt. Och där är ju segmenteringsbitarna en jättestor sak dock. Som offentlig organisation så rättar vi oss mycket efter vad FRA och Säpo berättar till exempel. Och segmentering är ju en av bitarna där då. Se till att få liten påverkan ifall någonting går fel. Med alla produkter som vi har från Cisco nu då, så har vi kunnat bygga oss en säkerhetsarkitektur som har gett oss bättre koll på allting. Och det kan vara vilka hot som kommer in via mail eller när våra användare surfar mot internet. Vad är det för sorts sidor som de försöker komma åt? Vi vill få skydd och framförallt koll på vad som rör sig på alla våra endpoints. Vare sig det är Android-telefoner eller iPads eller PCs eller Macintosh. Så just totalskyddet är då, det är vi ute efter. Och tack vare att vi jobbar med Cisco då med, så har vi även nätet som vi kan använda oss och få ut mycket information ifrån. Tack vare att vi kan se flödena som går då. Så om vi tar IP-kameror eller P-automater eller alla things som kommer. De har liksom inget riktigt operativsystem på sig, vilket gör att vi har svårt att skydda den sortens enhet. Så vi kan inte skydda saken i sig. Däremot kan vi titta på ettorna och nollorna som den genererar och se att nu går 70 IP-kameror mot en viss sajt till exempel. Det kan vara saker som har blivit övertagna och använts i en DDoS-attack eller liknande. Så även att kunna titta på vad som strömmar i nätet är ett sorts skydd också då. Och det är sånt vi gillar. Vi vill gärna ha smart säkerhet, sånt som inte användarna märker av. Att vi kan titta på saker och ting och upptäcka att saker har blivit kapade till exempel.
Jobbigt är ju när vi behöver lägga på för mycket på klienter eller vi behöver dekryptera mycket trafik, sånt som påverkar användaren i slutändan. Det vill vi gärna slippa då. Så tjänster som Umbrella som Cisco till exempel, som är en malware-tvätt som görs på DNS-nivå. Snabbt, effektivt, märks inte när det skyddar användaren. Sådana saker är bra. Okay. Väldigt intressant. Tack så mycket. Tack själv.